머리 정했다. बच्चा चली छैन क्या पचहत्तर 70 त पुगेन Där ser jag bye vi amma Dablam. Vi nästa väg. Jag ber om att släppa av Island Peak till 6100 och ett land. För jag tar stegen och jag har skift mig skärpa ut så att han var inte akkurat det. Så vet jag inte ordentligt vad som har hänt i det. Jag har sikkert till gång och till omkring byggt och sova. Hotell, det är hopp. Det är sådan här aspekten av turen. Det är att nu ska jag återpacka. Och att han är med här, så. Så taskan kommer vi 20 kilo, han som ska till Lukla. Nu ska vi flyga en häst för upp. Men annars så helt jag nu har sloppet. Men nu säger han, nej, du må packa hina taskan. Nu ska vi ha vid till Island Peak som är ungefär. Så därför är jag bara med. Lukla, ja! अझै यो भारी भएको नाम चाहिँ पुग्नु मान्छेहरू राति गाह्रो मान्छ थप्पै सोच्नै हुँदैन है Okay. Leaving? Ja, bye-bye. Bye-bye, thank you. Det står inte med över den här. Hon kanske är en 15 år. Han ber han här som är. 20 kilo. Jag ber så att inte resten. Det är inte det. Men ja, det kan gå för att han en tur där man tog hej allt så äckna, bär allt så äckna. Att det är inte skrappar. Hello, namaste, my friend. How are you? I'm coming. It's my new Sherpa. I'm new Sherpa. अहिले यहाँनिर बसिरहेको छु दाजुभाइ मिलेर काम गरिरहेको छु Det var en ordentlig upplevelse som jag började till expeditionslövet att nu är jag ensam att komma och tar sitt i kurserna och så har vi svinn och löjko och jag sitter ensam att här och i ett möte. Och det är en annan än det som det är väl han var i kursen. Kursen till fokus i sjön. Snett ut.
Jag såg väl här var vi färdiga till hövulevna. Men jag har vilt i bordjon, og jeg har vilt i lentenon, og jeg er helt omstendig at jeg er jo støtla. Så at nå blir det ordentlig ambitiøst at jeg ikke har det så godt. Jeg kommer til å te og til å gå opp, så er det ikke ute for alt å lages. Ok? Det er nesten feiler ånds. Og internet er vi og alt. Men nå får jeg ikke ta noe av. Ja. Det er sjukker. Da er det, jeg synes det er trobler. Det känns det överbyggt. Jag vet inte om det här bor i sig, men det bara är överständs också hus här. Annars är det mest gistingarhus. Här är oallmäntliga vackert. Det fjøllunum jag tar för mig. Det är kjempestor. Jag vet inte vad det fjället är som vi ska på. Island Peak. Det är inte ett så högt fjäll. Det er 6.100 akkurat, og her er ikke flere lever. Det har vært ferdig opp til henne High Camp, og herfra vil jeg ikke direkte. Det er ikke sikkert en 6 timer eller noe så, da kommer man opp på. Det er altså ikke vel til pass. Jeg er oppe i Bjørdu, ventene er jo slett ikke vel bedre, og ja, altså det er nek. Jeg har tidskjøtt tabletter, og jeg skal ha åste og så. Jeg vet ikke hva. Men nå på er det fjall, her som det bare er en flyt av beinene, og man er det, synes du. Og så er det ikke hos folk om så åren til tidligst av det, så skulle du til spille noe som er om det. Jeg synes du sa liv, så skulle de klare det lykke. Ja, det er vanligvis alt. Det er jo ikke en stortligere, så er det vel fint. Jeg vet ikke hva det kan være. Det er et av det vi ser jo. Jeg har klortabletter med vattnet. Jeg har rundt å sprytte og alt det som jeg alltid skal til. Ja. Bra. Da er jeg sånn her. Bare ikke når en gammel kan bære alt for meg, så må jeg kunne klare flere bein. Jo, så akkurat jeg har hukt at i telefonen, så skal det være til. Island Peak, men det var det. Ja, det var ikke akkurat. Så at jeg vet ikke om det er. Det ser forferdelig høyt ut. Nu kom skutchen. Jag vill så i morgon. Nej, morgon och jag vill stanna på toppen istället.
Nu jag har levt i turen, han var ikke veldig ilt. Jeg fikk krampar i bukjon. Ja. Og hostad, jeg synes. Ilt i høtten. Men jeg har alltid til. Klokkan ikke mer tror jeg kan få meg blont og så. Så var det nok alltid for en nesten alene. Der åkte jeg. Det var færdelig malakaipan. Det var enda tog. Hvor alltid fest jeg klokken 11. Eller oppe klokken 11. Nu er klokken 12 nu. Nu skulle vi ta sted. Det er opp. Og jeg har gilt i Holsson. Og jeg har torr i Holsson. Men det er bedre i Bjørn. Her oppe av Vese ved en tøyma, så ja, det er kjøtten klart. Så det er gode romstøver. Vi får prøve. Nu är vi kommit näka nedanfra. Och det här han ligger på mig så får jag sen drar jag också. Och han gör mig gel och hita och vatten där och hjälper mig på alla matar. Vi kikar varför han. Så har jag inte klarat mig. Då är det ju väl väl för i morgon men nu att han har gelen och karameller och jag vet inte att han kör vi. Nu är det gott och jag har väl om att det är här för något jag kan. Så nu får vi gå. Far. Oh, yeah. Yeah, many hours. Yeah. Okay. We can do it. Jeg har alltid ikke vi gengar kjøtt, men jeg vet ikke. Vi finner ikke et latter her. Og det er som færen fram vi også. Det må være gå her, nei. Det er bare det at jeg har gått folk her og trett meg. Så ut oppi kavan. Det er smårtlet. Det er en stia. Nu tog vi en kommer där. Så tar pojkarna här och skräckvarna här. Det är för tryckterna så väl källt. Så är forskjellt annet. Jeg følte at bare jeg ikke sette med at det ble noe skaldt. Det tror jeg. Det var så vel uilagt. Og jeg svettet et eller annet. Det gav meg så ikke stod til å gjøre noe kavi. Jeg får ventilere bedre. Nå så ikke det at solen, det er til å leie at solen før han kom opp. Det er ikke det rå her. Royna. Ja, det er helt annet. Det er alvorlig greier. Hoppas. Her er alla Dablam. Att han leva 2, här är vi sover.
det nästa släpp. Anders mor. Anders mor. Nu är det. Och den bästa soppen. Con kakva här. Och mangiare. Wow, vad Dablam det är men det var jag bra till öljas stottlet. Det var allt som skulle vara. Och nu börjar jag sörster och jag var fyrstor på. Eller Bobas var fyrstor. Ja. Och nu kom solen fram. Vi låter sörster från landet. Och kom fyrstor på. Det var väldigt fast. Och jag inte trodde det. Jag var så med vår här. Jag hade inte bjortjön. Och inte länten. Och jag är helt tacksam att jag får kolla över det. Det har jag alltid. Nu är det i toppen där. Jag vill säga att det är inte allt gott som glittrar. Jag skulle vara mot Dablam. Det var det helt stora. Men jag var inte så mycket folk och rinkar omstolen. Jag kom på här. Jag har hoppat över om jair och glittra och vi är samma vi dansing. Det var så rävligt och stottligt. Så glad för detta turen. Jag är ofta hoavlös. Då jag är så helt alla stan. Och nu är jag bara glad. Hejta. Stottligt det. Det är väldigt stottligt. Tack för allt det som jag har följt vi. Stolar vi har sänt hälsan. Tack god. Himmels pappa, jag blir ofta. Hon finns inte svär. Och Ann och känt den här. Jag har alltid varit först en gammal man. Jag går välkommen allt där uppe. Yes, no. Det var inte sanker, Jesper. Yeah, it's rolling. Just to have me in the frame. Ja, som sier man ja det. Så har vi TG MP av toppen. Hihi. Här är det. Hihi. Jag har till. This is the island book summit. Viktigt. Det viktigaste av allt lån. Det är det. Viktigast är mest. Det är att få vad är det. Vi ser här. Så nice. Okej. Klara idag. Toppen om.
Island Peak. Ja, det kan så. Akkurat fyrir. There you go. And now pictures. Just det är dejligt att kunna halta det som är lov. Jag säger jag skulle komma på toppen där och Island Peak. Det var eisen forbi spännande. Här är det dry nere i isen och ja, det ser man ganska nedanför jag och så man måste hoppa på och man gänga och så. Och jag sån här brotton och här att han vill med. Här så tjär vi Dablam. Så jag sov och jag sa hatten i Camp 2. What is this mountain? Lutze? Yes. Okay, and Everest is behind? Ja, jag att han vill åka Lutze. Det Where's Magalo? Det är stora fjällene, det är helt stora. Lutze är bant vid Everest, så Everest att han vill och Magalo att han vill åka ner. Det är störstlig. Och tack för att det har följt med. Det var så god succé. Det var det sned med avren. Det är han som gjørdu det. Det är Tensing. Ja. Då är han nu givet mig bara ett och annat som styrka att jag var så sjuk. Botjon och länten och halsen. Halsen. Och han har hjälpt mig. Annars var det inte. Tack för att det ville vi ta rast. Yes, boss. Yeah, now we are on the top here. Yeah, Island Big Top. And we can see some mountains. What Many, mountain could we see here? many mountains. Yeah. This big one is Makalu. Maglo there, yeah. This is Loche. What's You can see this is Loche. This is Nupche. And there is Hamadaplang. And many mountains. Yeah. Yeah, This yeah. is Borunche. Yeah. We are now Island Big Top. Island Peak is not so easy. So, No. yeah. Thank you for all your help. Yeah. Island view. Det är som att jag vill vara. Jag vet inte. Man börjar med här ner. Jag miste flaskan av för Rotland i alla mig. Så det är så farligt det här är. Det så sprunker vi. Det kan vara mycket stan. Det kan man ha sett. Det är väldigt en guselig tur nere av att jag är så mål att det är förfärligt. Jag minns inte av oss ner turen. När vi då inte ner den dagen. Det är väl det rutt. Nu kommer jag som man har slatt. Jag blir han bara för undan och jag finner det jag vill inte. Och det är sikkert lukka fratt og at hvis jeg dette her la sovne i lokket jeg vet ikke hvordan det er så og nu og så atle han vi skulle være beint vi skulle ikke gå i lokket og i levende vi skulle beint hvor jeg det var så aldrig straff ja det er feber. Det är inte en doktor. Och sker det nästa byggt till. Men är byggt det var något kvacksalvare alltid. Så nu är jag med. Jag gänka alla vägen. Jo, shit. Följer den här rottna smatchen i munnen alltså. Pannan är heit. What to do? Ja, det går snart där.
Bära för mig. Ja, let's go. Ja, man tar bland primer här så in. La från så in med så där på ända bara. Helt den standard låt. Här på färjan affär. Det var inte det. För att till paddeln. Han är ju fantastiskt det här med möjlighet. Släppa vid till. Annars skulle jag inte. Det flyger dagar. Sjuka. Nej, skulle jag väl. Det är Island Peak. Här blir jag väldigt kvar. Det är inte ganska också att jag har sagt att det är turen var inte väl ett år tog jag till något inte. Amma Dablam som är det som turen heter. Amma Dablam 2027. Men det är väl en väl ett år tur. Jag är så glad för allt det som jag har upplevt. Det är så starkt kunde det vara för Jottan, men det är inte så gott ser. En fast till Kathmandu utan att ska få gänga Atlant. Han tog den hem, men jag är faktiskt glätt mig till att gänga hem. Det är så pent och vi är annars väl fyra. Men det är här vi har fått gulla och möjligen har åkt hållsbräntelse eller vad det är som är alldeles om. Det täcker alla med in ur mer. Så att det är en öliga gålösning. Det skal ikke sies til at disse turen ikke er vel et navn. Jeg klarer vel og virkelig at ordne flåbilletter, komme på plass og akkurat det er veldig selvvanlig. Vi har betalt for en vi drikker penger til longur. Akkurat har vanligt i en Jakobst, men jeg då vel har sagt bare skudd over tøy. Og nu er det de som jeg har vært sammen med, det er veldig fitt. Nelly og Simpa og Albert og Sadik. De er helt en standard folk. Og Sadik og Simpa er jo av hotellet. Så vi skulle nok få hava det hun alltid. Jeg 5 dager etter til det skal hjem, så jeg vet ikke om jeg er ferdig. Av brøyta færa seilen, det går sykt gjerne, og jeg tog meg helt sjukt for den gomta, før jeg kom her til. Vi kom der, så det best for meg. Det er fantastisk, det her var 24 år, og jeg var hals og evner til at føre sort ut og løyve som jeg har gjort. Det er ikke god, det er ikke familie og vin og ødlån som stoler meg. Jeg skal tåre å nevne det. Jeg vil nevne en Hans Mikkelsen som er vant sammen med meg og skriver eisen i 1 år. Gunter, eisen fra Fjallabjergeren og konen som er helt stor. Mamma og pappa i eisen. Eisen stoler. Det platt jeg ikke å gjøre at det var så rett. Men det var det gjørst. Og det som har betalt, det er ikke betalt for feriene, men jeg har fått gått samstarv i en av vei og børn og råk, og jeg finner ikke fra damfara, jeg snøy okkurst. Det er stottelig, det er aldri røylig stottelig. Ja, han kommer til den hver jeg har lyst. Det er vel ordentlig tungt å ikke dreie, så er Jonfen som skal klippe alt det. Jo, det er til han. Frost on my breath,
Men luftland och jag skulle snacka med dem om bara planer. Och jag tror att jag var för gammal då. Det är väl en gott som vi kommer till vi går så där. Höjlen och in och mycket vatten och vatten. Det var också vi har väl några tolja av det. Vi är så sjukabil och sjukhus. Ja. Att det inte var så sjuka alla gånger. Men då var vi där. Vad det kan man, det gör det. Vær sjuken, så blev vi så sjuken. Så tar det 15 år till. Det är nog brått närmare. Väl, allt kommer på det. Det är bara det. Du ser ut som jag sjuker. Du är som jag ska inte. Det var en dörst för gulds. Jag var spurs om väglukt och avlukt och inte är den grova till att svära på det. Det forskjellig med mitt syn och allt, men att ska det fortälja. I väg vaccinekost och pass och allt med syn och i tasken. Nu var jag bara så så det är också problem vi tror. Actually, you're allowed to click only this one, okay? Ja. My new suit. Ja. Och pappas doktor, han helt jag har haft det sjukhus så vi hospital så för allt för att få inte morgon och så nu när jag ska sova här en natt så det kan ha gått vid kvart och det tar mig överhuvudligt. Det var bara alldeles strårt där. Tillkänna han fytter och allt. Ringast, jag vet det är för att doktorn till marra, det jag vet aldrig vad jag ska säga. Jag säger det vi andra gör det och behöver täcka penicillin och täcka uppbundna brötsen. Nej, jag mår så sjuk som möjligt då är doktorn så. Excuse me, so I'm ready. Nu är det nog läggt. Okay. Det är fyrtakande tjammar, det är släck så galet. Han säger, si bara till hvis det är det minsta och jag säger, får runt den där och inte citronformation och kakor och inte näka. Jag kände mig okkurst. Jo, jag kan ta sent mig. Det var inte ois, kakor, allt. Det är akkurat vid det. Nu är det 4 dagar av sjukhusen. Det är jag släck vanta. Jag vant att jag blev utskrivet. Det är nätter och det må ha vært verre inn i helt. Jeg ble alt passet av og ferdig ved flikkeren. Det er 6:00 av vi er hjem. Så det er glede, men ikke til å slippe hjem. Det er etter og ikke bedre alt sted.
Så jag vid hemmatur. Han tar men det vaknar chauffören ner i kvarter 20 bilen här. Take out tjänsta, det må man säga. Glöm mig alltså bara hem. Ordna som går. Pappa säger alltid, hej du, inte vet vad vi ska göra, ska bara jobba efter. Det man inte vet att skilten ner och uppe. Jag ska till transfer. Transfer is inte logic, nej, baggage. Transfer. Är det jobba efter, det är så bra.